Iraks före detta försvarsminister Najah al-Shammari greps igår på Arlanda flygplats efter att ha varit efterlyst i ungefär 1,5 år. Han misstänks för grova bidragsbrott i Sverige där han ansökte om och erhöll försörjningsstöd och bostadsbidrag samtidigt som han var bosatt i Irak och mottog full lön från den irakiska staten. Detta rapporterar TV4. Polisen grep honom när han landade på Arlanda och han släpptes under förutsättning att han skulle inställa sig för förhör dagen efter. Åklagaren Jens Nilsson har försökt få tag på honom sedan 2019 och nu när han är tillgänglig för förhör har utredningen återupptagits eftersom de grova bidragsbrotten håller på att preskriberas. Även om vissa delar av brotten preskriberades redan 2012 sträcker sig misstankarna över flera år och majoriteten av dem är fortfarande inte preskriberade. Najah al-Shammari kom till Sverige 2009 och fick ett permanent uppehållstillstånd 2011, följt av ett svenskt medborgarskap från hösten 2015. Tidigare hade han varit officer och general i Iraks armé och han hade tidigare utretts för krigsbrott av svenska myndigheter, men ärendet lades då ned.